Och den här morgonen kommer vi ju såklart ägna en hel del tid åt att minnas en av våra stora artister, Rickard Wolff, som tyvärr gick bort igår. Han blev bara 59 år gammal, brottades länge med sin lungemfysem och till slut gav kroppen upp helt enkelt. Men han hann ju göra en hel del fina grejer som vi alltid kommer få minnas.